God morgon. Vi har lite ovänner här i sängen. Selma låg precis här på min mage och sov och hade det mysigt. Och Siri blev lite svartsjuk. Och då skulle hon komma och var upp och gick på min mage när Selma låg där. Och då blir Selma jättearg. Så nu sitter Selma där och Siri gör allt för att hon ska få uppmärksamheten. Så det är en sån morgon när de är lite ovänner och lite arga på varandra. Men jag ska ta mig upp i alla fall. Jag är jättehungrig. Så här bråkar de varje dag. Oftast är det Selma som ligger här inne. Selma är här. Hon då. Och så kommer Siri och typ trampar på henne och är jättejobbig. Och Selma fräser och blir jättearg och sånt där. Men när Siri ligger här under, då gör Selma precis samma sak. Så de är lika jävliga båda två. Vad snäll du var nu, Siri. Jätteduktig som bara la dig där och inte gjorde något dumt. Jo, jätteduktig. Jag har en jätterolig nyhet att dela med mig av. Ni kommer nu kunna bli medlemmar på min kanal. Och innan jag ger er all information om det här så vill jag bara säga att jag vill liksom inte att någon ska känna att man måste bli medlem. Det är bara något man själv kan välja om man vill bli. Om man känner att man vill stötta mig och min YouTube-kanal lite extra. Men absolut, känn inget som helst tvång. Som det ser ut just nu så finns det två olika medlemsnivåer. På den första nivån så ingår det foton och statusuppdateringar på community-sidan här på YouTube. Ni som medlemmar kommer få prioriterade svar på era kommentarer. Och sen det som jag egentligen tycker är det roligaste med hela liksom medlemskapet, det är att man får tillgång till sponsormärken och emojis. Och det jag gillar mest är sponsormärkena. Jag satt faktiskt och gjorde de här i onsdags. Ett sponsormärke är typ som en liten dekal som syns framför ens användarnamn. Så om man är medlem på kanalen så kommer man se den här dekalen. Och det som är det roliga med den här dekalen är att den ändrar sig efter tiden som man har varit medlem. Så först när man blir en ny medlem så ser den ut på ett visst sätt. Efter en månad ändrar den sig, efter två månader ändrar den sig. Och efter 6 månader ändrar den sig, efter 12 månader ändrar den sig. Så efter en viss tid så får man en ny dekal. Och alltså jag tyckte att de här små dekalerna slash sponsormarkerna blev så himla söta. Och sen emojisarna som man får tillgång till, det är emojis som jag har gjort. Och här kan man också så här lägga till fler emojis. Och jag tänkte att det kan vara kul om jag och ni som är medlemmar liksom tillsammans kan bestämma vad de här emojisarna kan bli. Att ni kan liksom komma med förslag på vad ni skulle vilja ha för emojis och så. Och sen så finns det en till nivå och på den här nivån så ingår allting som ingår på första nivån. Det ingår också tidig åtkomst till mina vloggar. Så ni som är medlemmar på den här nivån kan få se dagens vlogg en dag tidigare än alla andra. Och det här, det här är ju nystartat på min kanal och jag har tankar att i framtiden utveckla det här ännu mer, göra fler emojis. Jag har tänkt att eventuellt lägga till en nivå till där det ingår ännu mer grejer. Men än så länge är det de här två nivåerna. Så om ni vill så får ni jättegärna bli medlemmar på kanalen. För er som inte är medlemmar så kommer liksom ingenting förändras.
Ni kommer fortfarande kunna se mina vloggar. Jag kommer fortfarande svara på kommentarer. Ja, det är precis som vanligt. Ni behöver liksom inte oroa er för att någonting ska försvinna eller liknande. Jag ska vaccinera mig idag och jag är faktiskt jättenervös. Jag har utvecklat en liten rädsla för att gå på vårdbesök och liknande. Alltså jag har aldrig känt så här innan, jag har aldrig haft något problem med sånt förr. Men jag har ju varit på väldigt många vårdbesök de senaste åren. Och de har varit ganska traumatiska. Och nu för tiden så känner jag bara att jag inte vill vara i sådana miljöer överhuvudtaget. Alltså, jag känner mig inte alls bekväm. Det är på den nivån att om jag hade typ brutit benet så hade jag hittat en YouTube-video på hur man fixar det själv hemma. Men jag ska vaccinera mig idag i alla fall. Och ta mig igenom detta. Jag har velat avboka tiden jag har bokat. Men jag har inte gjort det. Och jag är lite nervös också för att jag vet inte vad jag ska. Jag har aldrig varit på det här stället innan. Det är en barnmorskemottagning. Men alltså jag vet inte så här, var den ligger eller vilken våning eller så. Jag ska vara lite extra tidig så att jag har tid att liksom så här lokalisera mig och hitta var jag faktiskt ska. Woohoo! Jag är hemma! Det gick bra! Det gjorde dock ganska ont. Jag blev lite förvånad. Jag bara, Så det var helt i sig. Oj, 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 hon har saknat sin mamma. Hon har saknat sin mamma. Har du det? Jag har saknat Selma i alla fall. Ja, här har vi det. Det känns som jag har världens träningsvärk. Eller så här, jag hade redan träningsvärk i armen. Men nu är det ännu mer. Så det känns som träningsvärk gånger två. Jag fick även med ett sånt här kit hem. Jag ska gå och klä på mig först här för jag fryser. Gynekologisk egenprovning för HPV. Jag har aldrig gjort det här själv. Du ska inte ta provet om du är gravid eller har mens. Jag har mens. De sa till mig att jag skulle ta provet idag eller imorgon. Jag ska se om man kanske kan ringa dit. Självklart så stänger jag telefontiden klockan 14. Jag får försöka skriva här på internet och hoppas att det är någon som typ sitter och jobbar med det just nu. Den informationen hade man ju gärna kunnat få innan. Men det är så här att om man är född mellan 1994 och 1999 så erbjuder Region Skåne gratis vaccination mot HPV. Det är säkert flera av er som har tagit den här vaccinationen för några år sedan. Jag kommer ihåg att jag tog två sprutor tror jag det var. När jag gick i högstadiet, typ när jag var 14. Men om man nu är född mellan de här åren så kan man få komma och ta en påfyllning gratis. Jag fick reda på det här när jag åkte buss någon dag för någon månad sedan så stod de det här på de här tv-apparaterna att man kunde boka tid. Så jag bara, oh. Och sen så bokade jag tid för vaccinationen, för liksom varför inte? Gratis är gott. Så om ni bor i Region Skåne, kör på och boka. Kör hårt. Jag vet inte hur det är i andra regioner, men det går ju att kolla upp. Det brukar stå på 1177 och så vad som erbjuds. Så om ni har missat det så har ni fått informationen nu. Det är dags att virka dagens rad. Och idag så har det faktiskt varit en grad. Så jag behöver byta. Jag behöver också köra och handla sen. Mat inför nästa vecka. Och sen även lite snacks till helgen. Alltså jag har varit sugen på godis hela veckan. Så jag ska köpa en liten påse med
plockgodis. Nu fick jag ett svar på frågan faktiskt. Där det står, kom och hämta upp ett nytt test. När mensen är slut så skickar du in det istället. Det kan ni glömma att jag gör. Jag kommer inte betala för en bussbiljett för att behöva åka in till stan för att jag ska hämta ett nytt test. It ain't gonna happen. No, no, no. Hej! Jag ska passa på och köra och handla så att det är gjort. Nu ska ni få en liten mathal. Jag var på både Lidl och Ica Maxi. Choklad, tonfisk, pasta, bananer, tomatpuré, ägg, Pepsi Max, godis. Jag ska ta en chokladbit. Majonnäs, e-mat, sushi-papper, falukorv, chips och till sist en Red Bull. Jag och Sebbe, vi ska testa så här, vad? Har vi rom med det? De var på extra pris för 10 kronor. Okay. Men jag och Sebbe ska testa så här nyheter i en video. Och den här är ny. Skogsbärssmak. Så den här ska vi spara. Så ingen får dricka den. Så ska vi testa den. Så i en video. Jag menar i en livestream. Vi ska testa ett nytt ställe. Vad heter det? Jans pasta och pizza. Pizzapasta. Pizzapasta. Pasta pizza, jag vet inte. Ja, så vi ska, Janneborg i alla fall. Vi ska testa och se om det är gott. Alltså kolla så mycket snö det är. Kolla liksom på vägen. Jättemycket snö. Vi är framme. Det var så här jättelitet ställe så man fick ju knappt plats, typ 2 personer inne. Så vi har beställt, jag tog en falafelrulle, Sebbe tog pastarulle. Med kebab, isbergsallad och valfri sås. Och så gissar jag då på att det är pasta i. Nej. Jo. Men de har massa sådana sjuka grejer. Så typ jag funderar först på att köra en championsrulle. Som har kebab, pommes, chili cheese, chicken nuggets, lökringar, isbergsallad och valfri sås. Men det låter så sjukt maxat. Du skulle satt det. Men vi gick ut och satte oss i bilen för att vänta på maten för det. Ja, vi vill inte vara i vägen heller. Nej, Det är inte så att man kan stå och prata där inne eller något. Men jag är riktigt taggad nu på att testa. De har langos också. I olika sallader. De har massa grejer. Här är alla uppgifter. Massa olika pizzor. Jättemånga olika sorter. Och sådär. Alla våra pizzor bakas med kärlek från grunden. Innehåller vår goda tomatsås och ost. Våra råvaror är färska och högtryckliga. Vi har glutenfri botten för 30 kronor. Samtliga pizzor går att få som panpizza för 20 kronor extra. Jag är lite besviken på att du inte tog pizza. Men vad skulle jag ha tagit för pizza då? Det var ju bara vanliga pizzor. Vi får testa pizza här någon gång. Ja, men för det vi kan har vi inte igen. Hittat något ställe som har bra. Nej, för jag funderar på det. För man det är pizza sandwich. Ja, den såg också spännande ut. Men jag tänkte det att nu får man testa någonting som är barnbrytande här. Okej. Okay. De hade en pasta där uppe. Ja. Okay, jag gillar pasta. Jag gillar kebabrulle. Ska vi se här. Men alltså, är det bra sås? Mm. Och bra kebab? Ja. Och bra rulle liksom. Så då kanske vi åt sig, eller? Det är pastarätter också. Ja, de har allt. De har vegansk burgare. De har någon maxad chicken nugget burgare också. Jans heart attack burgare. 750 gram. Vem fan vill ha den på tallrik? Pommes, 750 gram hamburgare och pommes. Fan, vad blött det här var du. Vem har den? Jag gå in på viköpdinbil.se. Det står pasta på min. Gör det? Pasta rulle står det på den ena. Ring på den. Nej, det står bara på den. Alltså, kolla! Vilket... Oh my god, vilket håll? Är det bästa iPhone eller därifrån? Jag tänker därifrån.
Alltså, han frågade mig om jag trodde att jag skulle kunna klämma hela. Nej. Pasta. Ifall ni aldrig sett det innan. Vilket stort bröd, eller om det är mer än ett bröd. Hur ska man få in den här i munnen? Mm. Men fy fan. Det var gott. Falafeln var jättegod. Mm. Alltså så här, de senaste åren när jag ätit falafel, alltså det har inte varit gott. De har varit så här hårda och äckliga och inte alls goda. Men här var jättegod. Såsen var jättegod. Såsen var... Mm. Det var kebabsås. Ja, den var jättegod. Det är väl så man kan säga. Vi har haft svårt för den än. Och hitta en pizzeria som liksom bara... Mm. Mm. Den bästa pizzan vi har ätit på senaste åren är ju... Ja, det var i Trelleborg nu när vi var hos dina föräldrar sist. Ja, det var god. Det var god. Och det är liksom inte här. Det är lite långt kött. Trelleborg på... Oj, gud. Och jag menar, det var inte dyrt heller. 100 kronor. 100 kronor. 125. Det är mat till tre barnfamiljer, typ. Mm. Alltså, det var jättegott. Så, den var skitgod. Mm. Salladen var bra med. Ja. Smakade jättemycket. Mm. 10 av 10. Jag får nog säga att det här var nog den... bästa Helsingborg så här långt. Mm. Mycket gott. Nästa gång så tar jag pizza, du tar championrulle. Mm. Det är bra. Alltså den där rullen, den var så god. Särskilt såsen. Jag har en fråga till allmänheten. Om någon har ett svar. Jag har ett problem med min TikTok. Så här när folk skriver kommentarer på mina TikTok-videos. Och jag svarar på dem. Så efter ett tag försvinner mina kommentarer. Alltså de tas bort. Och man kan inte se dem. Och alltså det händer med varenda kommentar. För att jag vet att jag har svarat på dem. Min mobil död också. Varför händer det? Har någon ett svar på den frågan? För det ser bara ut som att jag är jätteotrevlig och inte svarar på några kommentarer. Vi har svarat på dem. Jag vet inte vad som är fel. Jag känner mig ganska slut. Men jag är ganska trött precis så. Typ vaccinet. Man kan ju bli lite dosig och så. Det kanske är därför jag är extra trött. Jag är lite uttråkad men jag vet inte. Vad jag skulle göra, jag tänkte, åh, ska jag virka? Men sen så jag bara, nej, alltså jag pallar inte. Och jag kan inte sätta mig vid datorn, jag orkar inte spela. Så här, jag vill göra någonting, men jag orkar inte göra någonting. Jag orkar inte ens gå och lägga min telefon på laddning. Jag typ bara tänker på morgondagen, för att jag har jättemycket att göra imorgon. Jag måste redigera färdigt vloggen. För jag pratar lite om det i min livestream, men... filerna är så himla stora nu med den här kameran så det tar jättelång tid för mig att redigera. Mer än dubbelt så lång tid som det har gjort innan. Så jag har ju märkt att jag hinner inte redigera två videos på en dag. Så jag vet inte riktigt när jag ska hinna med all redigering. Jag har fortfarande inte kommit på någon lösning. Och jag är inte jättesugen på att behöva sitta och redigera på lördagen, för att jag hade bestämt mig det här året att jag skulle så här, på lördagar ha liksom helt ledigt. Men ja, jag vet inte om jag kommer kunna hinna ha det. För att jag hinner inte med allting jag vill göra. Så vi får se hur det blir. Men imorgon behöver jag ta igen redigeringen i alla fall. Eller om jag bara så här, behöver gå upp jättetidigt på måndagar. Och se om jag hinner ändå. Men sen samtidigt så är jag liksom... så jävla ineffektiv på morgonen. Som jävla zombie som inte klarar av att göra någonting. Så jag vet inte ens om det är lönt. Men jag är lite stressad bara. Mitt hår är så fettigt också. Jag hade behövt tvätta det men... Jag ska inte gå ut på hela helgen så... Skitsamma. Jag ramlade. Det var dumt. Varför har du inte hängt satt upp på kylen? Varför inte du? För att du har öppnat om någon anledning. Det är min post.
Det stod Tova Broback först. Du betalar inte ens då? Det står Tova Broback först. Ja, men och? Du vet ju om att det är... Det står Tova Broback först. Jag får öppna posten. Och sen öppnar jag aldrig posten då så. Ja. Om man slänger hyran behöver man inte betala den. Du ska ju gå in på Ikea. Jag har varit ganska ledsen idag. Inte haft den bästa dagen. Och särskilt nu på kvällarna. Jag kanske har gråtit lite. Men jag känner mig bara typ jättedålig på allting. Och typ att jag misslyckas med allt. Men jag och Seppe ska i alla fall titta på en film. Vi tänkte typ se Husdjurens hemliga liv. Någon sån här film som man blir lite glad av. En av mina största problem här i livet är väl att jag har alldeles för mycket existentiell kris. Alltså jag måste ha en ordentlig anledning för att liksom motiveras och få kunna göra saker. Och liksom ha en mening bakom varför jag gör grejer. Och ja, det är inte alltid det lättaste att så här motivera varför man ens ska göra någonting. För att jag vet inte riktigt vad svaret är på varför jag skulle göra det liksom. Den här är för övrigt jävligt nice. Moisture Ampoule. Den känns så himla skön. Typ mitt nya beroende. Men det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Förhoppningsvis så är det en bättre dag imorgon. Tack så jättemycket till alla som har tittat. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!